Välkommen till Över ett glas och naken chock. Precis hemkommen efter en jävligt lång och varm dag. Den avslutades med en trip till Oskarshamn av alla ställen. Där gick det så där. Men nu är jag jävligt värd en kall öl, tycker jag. Och som av en händelse har jag en Stigbergets Northern Monk står här. Är inte det bra att börja med? Batch A065. Bäst före 19.11.02. Då vet vi det. 44.8% Stigberget plus de där. Northern Monk antar jag då alltså, eller vad fan heter de? Ja, fuck that shit. Deepa. Northern Monk, ja, och Deepa. Vi häller upp Tamullis glas idag. Dagen till ära, för det är som fredag för mig, men det är inte riktigt fredag. Det är, oh, fuck that shit. Den här är ju tokhyllad, som allt Stigbergets gör. Är allt Stigbergets gör så bra? Inte längre. Jag vet inte. Vi kan väl fan diskutera det där. Den där hypen, de lever ju på den där hypen som de har på ett vis som är ett tajt bryggeri. Nästan allt är bra, men alltså den där hypen. Lever de inte för mycket på den ibland? Jag vet inte. Är jag kaxig eller dryg eller bitter som säger det? Jag vet inte. Får se vad den här ölen säger. Och jag sitter ute och har inte tagit ut datorns fusklapp i mobilen. 50 spänn kostar den, 50 IBU. Hundarna sköljer på ingenting. Jag kan läsa här ändå. Fruktig smak, liten sötma, inslag av mango, ananas, grapefrukt, passionsfrukt, sockerkaka och aprikos. Jag känner ingen sockerkaka, det kan jag säga på en gång. Men vackert, bra skum, inget snack om saken. Där kan vi inte ta ifrån dem. Och hur ska jag nu dofta på den här då, med allt det här skummet? Här finns det mangosötma i doften, det känner jag på en gång i alla fall. Och det är svårare när det är ute, det fläktar lite här också. Det går en skata här borta. Det noterar ni, va? Ni glömmer inte bort det. Ta notifikationer om vad som händer. Drag igång dammen här också. Den stannade idag. Den full med alger. Gick på en dag när jag inte var hemma. Kuk. Svårt när det blåser och det är så mycket skum. Jag smakar. Hej. För all del. Det är inget fel på den. Är den ändå Stigbergets överhypade? Ja, jag vet inte. Det kan vara så att jag tycker det. Jag börjar nog tycka det. Och med det säger jag inte att de gör dålig öl. Men hypen övergår resultatet snart, tycker jag. Det var liksom bara här uppe. Och sen vart den med rätta hypad. Nu känns det som hypen har gått upp och de liksom lever lite så. Fattar ni hur jag tänker? Lite så är min känsla just nu. För Stigberget. Och det där har jag sagt. Fruktig smak, ja. Liten sötma, ja. Ingen mango. Jag kan köpa också. Ananas kan också köpa. Grapefrukt finns också lite. Passion, tveksamt. Sockerkaka, tveksamt. Aprikos kan finnas. De stämde ganska bra, de där smakerna idag. Men det blir ganska sött. Men det är också en dipa, potta. Fräsch och god dipa. Den är ju helt okej. Okay. Jag ska inte gnälla på den. Men eftersom det är en Stigberg så tror man ju också att den ska vara tjosmisk slik smygmäster. Riktigt så är det inte. Men den är bra. Det är inget snack. Untrapped 3,98. Ja, det är klart. Den Stigbergs. Folket gillar den. Det är klart alla tycker om den och höjer den. Ratebit 366. 45 stil. 95 overall. Ni kan gå in på Stigbergs hemsida och kolla all info. Nej, just det. Deras hemsida ligger typ 600 år efter och uppdateras typ aldrig. Ja, nej, det kan ni inte göra. Ursäkta mig, jag glömde. Jag känner mig på hugget idag. Ja, vad ska jag ge då? Den är helt okej, okay, men när det är Stigbergs, då förväntar man sig också mycket. Och tänk om något beige bryggeri hade levererat. Jag ska tänka på det. Tänk om nya bryggeriet från här. Björsunds bryggeri hade kommit med den här. Va? Tjena Rico, smaka den här. Vi har prövat och gjort en dipa. Vad tycker du om den här?
jag hade sagt, det kommer finnas en brännaton. Den är inte så mycket eftersom de söta smakerna tar upp den. Men brännan kommer finnas där. Den finns lite i bakkant. Men det finns inte så mycket, det är inte så mycket i... Fan, syns inte glaset i... Fan, ska jag behöva sitta och hålla upp det? Nej, det känns för gay. Ja, jag får göra det. Och lite tunn och fattig i smaken. Det hade jag nog sagt om det var ett nytt bryggeri. Som kommer den här och liksom en omärkt pavas. Du, vi har gjort den här prövas. Det hade nog jag sagt då. Och sagt den på en 3,5. Nu vet vi att det här är Stigberget. Vad sätter vi för betyg då? Alla på Untappd sätter ju 4. Jag har sett i ölgrupperna. Det kommer 5 haglar inom den här. Är det en 5? Nej, det är inte. Är den god? Ja. Är den en 4? Ja, det är på F-håret om jag ska vara ärlig. 3,5, nej, bättre än 3. Ja, men 3,75 kör jag. Så att jag är ju lite som de andra här. Men jag tycker att det finns mer att hämta av den här. Bara för att den är Stigberget så är den inte fantastisk. Man måste vara kritisk även mot större bryggerier eller bryggerier med, som har hype. Det finns ju ett mellanregister här. Eller vad man ska säga. Det finns flera olika register. Det är ju alltså de här stora monsterbryggerierna. Stigbergets hatar stora monsterbryggerier. Hemmabryggare, småbryggerier och allting som Stigbergets. De har gått över. De har gått över till Nunda sidan. De har blivit för stora liksom. Det finns alltid den här, vart är det man hamnar, vad är det som driver? Hörrni, Mora, har jag sagt att du ska skälla? Nej. Det är bra. Nej, och inte du heller. Du ska inte heller skälla. Så det där, det kommer alltid vara en trätofråga mellan allting och hur man tycker och vad man ställer. Men jag tycker att folk måste våga vara kritiska. Det är inte bara för att det är... en label eller ett märke. Det betyder inte att det är en bra öl. Ofta är det ju så. Och jag letar ju själv efter bryggerier som har en sinnessjukt hög lägsta nivå. Det är ju där man eftersträvar i min värld. Alla kan göra en kanonöl och sen ha 4-5 pissöl. Så kan alla göra. Man måste ha en hög lägsta nivå. Men därför måste man också våga vara kritisk. Ja, nu var det lite så här att jag cringeade på just den här. Jag vet inte, det hamnade så för Stigberget, så jag hamnat lite i den inte vet jag, genren här. Här sitter jag på min campingplats. Ja, ni förstår ju själva med bilen där. Ja, skitsamma. Ja, vad sätter jag? Ja, jag sa det, 3,75. Ja, och sen har jag idrat lite om det där. Men det får bli så. Nu ska jag ta och chilla här. Och som sagt, även om jag sa det, jag sitter här, har varit så jävla varm. Arbetskläderna är så jävla varma. Jag kavlar upp svarta arbetsbrallor, långbrallor, vinterskor och en t-shirt som inte andas, som är sippervarm. Skitsamma, jag ska inte gnälla, det är jättebra. Men det var jävligt skönt att klara sig. Jag sitter där i bara fillingar, så att jag blir upp på en naken chock idag. Men i alla fall, skål på er allihopa. Hoppas ni accepterar och hänger med i mitt ölgidder om bryggerier och den där grejen där. Skitsamma. Skål på er ölvänner.